Ska vi läsa några kvadrater genom att använda kvadreringsregel, heter det. Men jag skulle kunna skriva kvadreringsregel här. Vi har a plus b. Det är den som vi behöver just nu. Upphöjt till 2, exakt samma som a upphöjt till 2. Addera med 2, multiplicera med a, multiplicera med b. Addera med b upphöjt till 2. Okej? Så för a nu då. För a, vi har ju x är vårt a. 4 är vårt b. Så vi har x addera med 4 i parentes upphöjt till 2 är lika med x upphöjt till 2, det är vårt a, plus 2 multiplicerar med a är x, multiplicerar med b som är 4, addera med b upphöjt till 2, det är 4 upphöjt till 2. Så har vi x upphöjt till 2, addera med 8x, addera med 16. Så vi tittar på b. Då har vi x addera med 5 upphöjt till, i parentes upphöjt till 2. Så x är vårt a. B är vårt, 5 är vårt b. Så har vi x upphöjt till 2 igen. Addera med 2. Multiplicera med x som är a. Och sen vi har ju 5 som är b. Addera med 5 upphöjt till 2. Så har vi x upphöjt till 2, addera med 10x, addera med 25. Sen det sista, c. Så har vi x addera med 7, upphöjt till, parentes upphöjt till 2. Så har vi x upphöjt till 2, addera med 2, multiplicerar med vårt a, är x, vårt b är 7, så multiplicerar med 7. Addera med 7 upphöjt till 2. Då har vi x upphöjt till 2. Addera 14x, addera 49.